Du behöver ladda Emil. Nu får man på film också. Det var på femte. Jag håller tummen på rullen nu, ja. Men det gör inte det, eller? Nej, inte. Nej, ingen tumme alls på rullen. Då drar han, då får han dra ut. Och du har bra ställt för bromsen. Då hade du inte tidigare på det. Nu drar han lite grann. Men nu kommer han. Kommer att bli galen igen, men inga tumme på. Så nu är bandet färdig. Då kan du inte gå bakåt. Då går jag bakåt. Nu drar han ut, så vänder han igen. Nu är bandet färdig. Gå bakåt där. Sen går det framåt igen, men du håller spänn hela tiden. Ja. Han är färdig där. Han kommer säkert få tryck till då. Så nu kan du gå fram här ungefär och håll spänt hela tiden, så du håller den spänt, va? Du ska ta det lugnt, va? Det här ska du ta. Ja. Här ska du ta. Nu går jag bakåt igen. Ja. Om man tar det långt, då är det svårt att styra. Ja. Oj, jag är jättebra där. Jag går bakåt igen. Jajamän. Försöka dra upp honom, för det är
Grattis! Jag har inte grälla.